Ja, nu står vi med de här två hjältarna här. Och nu saknar vi väl egentligen bara en sak. Det heliga kuvertet. Vi välkomnar Lisa Ajax, vinnare av Idol 2014, tillbaka till Globen. Kommer in med det beskedet som vi har väntat på, som hon själv fick ta emot förra året. Tack så mycket, Lisa. Och nu är det då så här att för sista gången den här säsongen har vi stängt slussarna. Vi har räknat rösterna. Och Sverige, här har vi ett resultat. Den som har fått flest röster och tar hem Idol 2015 är... Vi säger grattis till Martin Almgren! I Åmål. Martin, du får springa där och förbereda dig. Smått i kocka är han, Martin, som står som segrare i Idol 2015. Och det här innebär att Amanda, du slutar tvåa i Idol, men vilken otrolig resa du har gjort. Vad vill du säga? Alltså, ett så stort tack. Tack för att jag fått göra det här. Och jag hade verkligen inte gjort det här utan er. Jag hade ju verkligen inte det. Och... tack. Kan du inte försöka berätta vad det har betytt för dig? Alltså så extremt mycket. Jag har fått lära mig så mycket. Jag har fått uppleva så mycket. Och jag har fått liksom utmana mig själv. Och göra saker som jag inte alls trodde att jag klarade. Och det är verkligen tack vare er som jag har fått det självförtroendet. Så att, stort tack. Tack säger vi till Amanda Lindberg!